Hörni, gillar ni snö? Okej, jag menar inte äta. Gillar ni att det snöar? Men det kan bli så här med sin kompis. Kasta inte så hårt då, Junie. Han ju mullade mig. Ni mulla. Vilket härligt väder. Nej, jag filmar. Ni måste hjälpa till. Nu blev det mörkt. Det är den klockan är